Mittel, tredje raka matchen som går till övertid eller straffar, men dessvärre så förlorar vi dem mot Leksand. Hur lyder din analys kort efter matchen? Men jag tyckte vi spelade en okej eller bra match långa stunder. Jag skulle önska att vi skapade lite mer klara lägen kanske. Jag tycker vi håller borta Leksand bra, så försvarsspelet generellt är bra. Jag skulle önska att vi kanske skapar några mer riktigt heta lägen. Annars har vi ett bra lägen för sista och de gör mål på ett slumpretur liksom. Så att, och sen såklart det är ju irriterande med straffarna att vi inte gör några mål, men det är bara att träna. Vi tränade på det igår, så vi får börja träna igen. Du nämnde det att vi släpper till väldigt få chanser, men vi skapar också relativt få chansfattig match. Ja, exakt. Men det är väl två bra lag, två ganska etablerade lag, så att det var en tight match tycker jag. Men att vi kanske ändå har lite mer av spelet och chanserna än vad de har. Men som sagt, vi skulle behöva skapa några mer klara lägen tycker jag. Men vi har gjort det de andra matcherna, så det har inte varit något återkommande problem. Så att, vi får väl analysera lite djupare här senare ikväll. Det kanske är en svår fråga att svara på just nu då, men vad tycker du saknas då i det offensiva spelet för att skapa de här chanserna som vi pratade om som inte fanns? Ja, men lite kvalitet genom mittzon tycker jag med puck såklart. Och sen Leksand håller ju pucken mycket efter sargen i sin egen zon, så på något sätt så blir det mycket sargbök tycker jag i hela matchen igenom egentligen. Och bägge lagen är väl lite rädda att släppa till lägen, så att det blir ganska tillknäppt. Men ja, som sagt, puckspelet genom mittzon tycker jag. När Leksand gjorde mål efter halva tredje perioden, ändrade ni någonting i formation eller taktiskt sett sista delen av perioden? Ja, men det var väl egentligen ifrån några byten in i tredje perioden. Jag tyckte att vi var lite passiva med forwards och bevaka ledningen lite grann, som man kanske vill göra sista 3-4 minuterna. Men jag tyckte vi spelade lite så från start och det var inte tanken. Men, så vi försökte väl få fart på dem och köra, och när Leksand gjorde 1-1 så på något sätt så kände vi att nu måste vi ju gasa. Så då tyckte jag det var bättre. Men jag skulle vilja haft det så hela tiden och inte att vi var lite rädda om ledningen kanske. Och i 3-3 och straffar då är det lite av ett lotteri. Ja, men det är ju så. Det är ju någon snedstuds här och där och sådär. Och sen hoppas man ju att våra skickliga spelare ska kunna hitta på något. Men ja, det vill jag säga inte idag. Blicka framåt mot Panten. Ett par dagar, lite 3 dagar. Vad kommer ni göra i veckan? Vi kommer träna på bra så att vi blir förberedda. Vi kommer också få tillbaka förhoppningsvis några skadade spelare. Vi saknar ju Vindert, Färnholm fick leva av. Och Dala och Sampa också. Så vi saknar lite kilon tycker jag. Och det kanske syndes lite grann i närkampsspelet i vissa gånger. Men ja, vi kommer träna på som vanligt. Vi får väl träna lite straffar och försöka bli bättre på det. De spelarna du nämnde, finns det någon förhoppning att någon av dem kan spela på onsdag? Ja, men vi har alla utom Vindert egentligen har vi väl förhoppningar om. Och sen får vi se exakt med Färnholm. Men Dala och Sampa borde stor sannolikhet. Ja, bra. Då får jag tacka för ikväll då. Tack.